Ni ser undertiteln här också. Religionsundantaget i äldre tryckfrihetsdebatt. Det kommer handla mycket om tryckfrihet här. Förhoppningsvis vet ni alla att Sverige år 1766 och som första land i världen fick en lagskyddad tryckfrihet. Det här 250-årsjubileet 2016 uppmärksammades ju stort för 3 år sedan, inte minst här på bokmässan. Och Vitterhetsakademin anordnade också ett seminarium som hette Opinionsfrihet och religion, och det här gav avtryck i en konferensvolym som dessvärre inte har kommit med hit till bokmässan. Den skulle finnas här bakom till försäljning, men den är kvar i Stockholm. Men den här skriften, inklusive då min text med den där titeln, den går att ladda ner också från webben. Man kan gå in på Vitterhetsakademins webbplats och läsa skriften elektroniskt. Den tryckfrihet som infördes i Sverige 1766, det var inte obegränsad, utan det var fortfarande möjligt att väcka åtal på 4 grunder i tryckfrihetsmål. Nämligen om någon publicerat någonting som var samhällsomstörtande, om det var ärekränkande, om det var osedligt eller om det stred mot den rena evangeliska läran, alltså den etablerade lutherska statsreligionen. Det här var inga ovanliga undantag i samtiden, utan det såg likadant ut i de flesta länder som fick någon form av tryckfrihetslagstiftning åren kring sekelskiftet 1800. Och även där såna här begränsningar inte var öppet uttryckta i lagstiftningen, så var de underförstådda. Och även idag så finns det gränser för tryckfriheten, både i Sverige och utomlands, eftersom ord kan skada lika väl som handlingar. Begränsningar av tryck- och yttrandefrihet, det är också något som medges i internationella avtal. Europakonventionen om mänskliga rättigheter från 1950 förklarar att eftersom utövandet av de nämnda friheterna, alltså tryck- och yttrandefrihet, medför ansvar och skyldigheter, får även då i demokratiska samhällen underkastas sådana formföreskrifter, villkor, inskränkningar eller straffpåföljder som är föreskrivna i lag. Och nyckelfrasen här är då föreskrivna i lag, att det måste vara tydligt definierat i lagstiftningen var gränsen för tryck- och yttrandefrihet går. Och konventionen identifierar då 3 områden som får skyddas på det här sättet, och det är nationell säkerhet, det är hälsa och moral samt annans goda namn, rykte eller rättigheter. Och den som är uppmärksam noterar ju då i den här uppräkningen att ett område inte nämns, nämligen religionen. I dagens västliga demokratier så är religionen normalt inte någonting som har ett särskilt skydd i yttrandefrihetslagstiftningen. Och uppenbarligen är det alltså någonting som har hänt under de här senaste 250 åren. Men frågan är då vad? Det korta svaret är att det var 1700-talet som hände. 1700-talet är den stora vattendelaren i Europas idéhistoria. När vi talar om politik och samhälle så finns det ett före 1700-talet och det finns ett efter 1700-talet. En politiker som levde på 1600-talet, han skulle kunna tala med en politiker från antikens Rom, och de skulle dela samma vokabulär och de skulle ha samma förståelse för politikens grundläggande väsen. En 1900-talspolitiker däremot skulle inte förstå en 1600-talspolitiker. Och det här stora paradigmskiftet som ju då egentligen äger rum under 1700-talet, det visar sig allt från politik och samhälle till konst och vetenskap och tankeliv. Och det här är också skälet, vill jag säga, till att Skolverkets förslag att stryka forna civilisationer fram till år 1700 som presenterades häromdagen är fullkomligt vettlöst. För det här kommer att göra hela den västerländska kultur- och idéhistorien obegriplig. Och det jag kommer att tala om här också har direkt bäring på det här, nämligen hur det förflutna och nuet sitter ihop. Det som skedde under 1700-talet, det var att alla invanda föreställningar om samhället ställdes på huvudet. I äldre tid så vilade politik alltid på auktoritet. Samhället, det var någonting som byggdes uppifrån och ner, och det bestod av olika typer av kollektiva enheter. Vi har yrkessammanslutningar som gillen och skrån, eller släkter eller stånd, eller i familjen då som den minsta beståndsdelen. Modern politik däremot, den vilar på samtycke och byggs nedifrån och upp. Och den minsta beståndsdelen är den enskilda medborgaren, inte någon korporation eller klaner eller någonting sånt.
Och en förutsättning för den här förändringen var sekulariseringen av statsrätten. Att religionen upphörde att vara en statsangelägenhet och istället reducerades till en privatsak. Och det här är upplysningstidens enskilt viktigaste bidrag till den europeiska idéhistorien. Att statsrätten sekulariserades, det betyder inte att människor blev mindre religiösa. Men enighet i religionen ansågs inte längre vara det viktigaste förutsättningen för ett fungerande samhälle. Och varför var det då så viktigt att separera religion och politik? Jo, problemet med en politik som vilar på religiös grund är att den är oförmögen att hantera förändringar. Den gudomliga ordningen är från början given och den är större än den enskilda människan och måste därför alltid ha företräde. Det här är egentligen inte någonting som är unikt för religiösa samhällsbyggen, utan det här kan man se i olika typer av auktoritära system. Det var ju till exempel därför man i Sovjetunionen lika gärna satte dissidenter på sinnessjukhus som i fängelse. Hade man inte förstått förträffligheten i det kommunistiska systemet, ja, men då var man uppenbart vansinnig och vansinniga människor måste behandlas. Men det här betyder också att det är ett samhälle som strävar mot en gudomligt bestämd harmoni. Där är man inte betjänt av en fri och kritisk debatt. Där bör man bara förhålla sig till och tolka de religiösa urkunderna. Sanningen, den är given på förhand och det är ingenting man behöver resonera sig fram till. En paradoxal följd av det här, åtminstone när vi tittar på äldre samhällen, det är att de som försvarade censuren gjorde det med principiella argument, medan de som ville upphäva censuren framförde pragmatiska argument. England var det första landet i världen som avskaffade förhandscensuren. Det skedde 1695. Och argumentet var då att censuren var kostsam och den var ineffektiv. Samhällsomstörtande skrifter menar man kunde istället åtalas i efterhand, och att censuren avskaffades, det innebar inte på något sätt att man slutade åtala boktryckare, och det var heller inte ett försvar av tryckfriheten som princip, utan det var bara en praktisk lösning av ett problem. De som försvarade censuren gjorde det däremot med argumentet att det var de styrandes plikt att vägleda undersåtarna precis på samma sätt som det är föräldrars ansvar att uppfostra sina barn. Och det här är också en viktig poäng när man studerade förflutna och religiösa frågeställningar, att de som försvarat censur och religiös renlärighet ska inte nödvändigtvis betraktas som ondsinta. Det var deras fullkomliga visshet att de handlade med de bästa av intentioner. För den som sitter inne med de eviga sanningarna och känner det gudomliga väsendet kan ju inte stillatigande och med gott samvete se sina medmänniskor störta sig fördärvet av ren okunskap. Hur gick det då till när man skulle gå från ett samhällstänkande till ett annat och helt vända på den här ordningen? Ja, det behövs ju någon form av idékomplex som bevarar respekten för religionen och samtidigt inför det här nödvändiga dynamiska elementet i politiken. Och det fann man i naturrätten. Och naturrätten, det var ett antikt tankesystem som man hade övertagit från romarna. När romarna byggde sitt imperium så stötte de på många olika samhälls- och rättsordningar. Men de noterade samtidigt att vissa moralregler föreföll vara gemensamma för alla folk och kulturer. Överallt var det förbjudet med mord och stöld. Man fick inte gifta sig inom vissa släktled och så vidare. Och de här rättsreglerna, de här moralreglerna måste alltså vara uttryck för någon form av medfödd eller naturlig rättsordning. Och eftersom den var medfödd så måste den också vara en avspegling av en gudomlig ordning, för det är ju bara Gud som kan prägla oss innan vi föds. Men romarna var ju som bekant också politister, och därför var de också toleranta i trosfrågor och hade ju ingen bestämd uppfattning om just vems gud eller vilka gudar det var som styrde världen. Det var väl någonting som skulle visa sig så småningom. Det väsentliga var när man skapade imperiet var att de lokala rättsreglerna inte stred mot de här övergripande naturliga reglerna. I övrigt så kunde man utforma dem efter lokala sedvänjor. Ni vet, det är ju därför också som Palestina kan styras, både kan ha en kung Herodes och en romersk ståthållare Pontius Pilatus.
Och egentligen så var det här, de här idéerna bara en statsteoretisk tillämpning av Platons föreställningar om en idévärld och en sinnevärld. Idévärlden, det är ju den gudomliga, den perfekta världen. Men vi kan bara se dess skuggbilder i den värld som vi upplever med våra sinnen. Det som i det här sammanhanget då kallas för den naturliga lagen. Genom att tillämpa det här tankekomplexet på sin samtid så kunde man med början under 1600-talet och genomslag under 1700-talet flytta ut Gud från politiken. Guds avsikter är ju oåtkomliga för förnuftet, menade även de renläriga teologerna, men vi kan studera verkningarna i världen omkring oss. Och så länge de handlingar man utförde stod i korrespondens med den naturliga lagen så stod de också indirekt i överensstämmelse med den gudomliga lagen. Och därmed så kunde man lämna Gud utanför samhällsdiskussionerna. Men fortfarande ha en bibehållen respekt för de teologiska grundsatserna. I Sverige och i många andra europeiska länder så ser man ett väldigt starkt genomslag för de här idéerna under 1700-talet. Ett spännande exempel som jag ska ta upp är Linnélärjungen Peter Forskåls rättighetsmanifest Tankar om borgerliga friheten från 1759. Det här har många gånger kallats för Sveriges enda riktiga upplysningsskrift, en kort text på 8 sidor. Och redan titeln här skvallrar om naturrättsligt inflytande. På nusvenska skulle den här texten snarare heta Tankar om medborgerliga rättigheter, för det är vad det här betyder. Men Forskål talar alltså om borgerlig frihet, vilket antyder att det fanns en annan form av frihet. Och det var alltså den naturliga friheten, den medfödda friheten. Och i sin pamflett så... Men i pamfletten här så ägnade han sig då uteslutande åt de konkreta samhällsfrågorna, alltså de borgerliga friheterna. I nyckelparagrafen i den här pamfletten så heter det att borgerliga frihetens liv och styrka består för den skull ut i en inskränkt regering, alltså en maktdelning, och en oinskränkt skrivfrihet. Allenast hårt ansvar stannar på allt skrivande som utan gensägelse är oanständigt och innehåller hädelse mot Gud, skällsord mot enskilda och retelser till uppenbara laster. Så här ser vi alltså återigen då blasfemi, ärekränkning och osedlighet. Samhällsomstörtande verksamheter talar om i andra paragrafer. Men då kan man ju tycka i den här skrivelsen att Forskål inte låter sig tolerant i trosfrågor. Men i paragraf 11 så intar han precis samma förlåtande hållning som till religionen som romarna en gång hade gjort. Samvetet grundar sig väl ofta på falska meningar, inleder han. Vilka ingalunda bör tålas om de alldeles går ut på samhällenas och människornas fördärv, såsom jesuiternas trolösa regler. Men mer än dels kunna de som ett felande samvete tyckas göra farliga bli goda medborgare om alena samhället lite lämpar sig efter deras villfarelse. Vad Forskål alltså säger är att ja, men alla trosuppfattningar som står emot varandra kan ju inte rimligen vara riktiga. Alla kan inte ha rätt. Men vem som har rätt och vem som har fel, det spelar egentligen ingen roll om religionen förpassas till den privata sfären och alla bara anpassar sig något lite till varandra för att kunna leva i fred och harmoni. Det enda som måste bekämpas är när religionen blir samhällsfördärvlig. Och vad Forskål också representerar, det är övergången från tro i en teologisk mening, där man alltså vet, till vetande i en forskande mening, där alla sanningar är preliminära och vi tror oss veta, tills vi blir överbevisade genom någon ny teori som förklarar världen bättre. Och det här har också varit den kunskapsfilosofiska hållning som gått hand i hand med sekulariseringen de senaste 200 åren och som genom att förpassa religionen till privatlivet mer än något annat varit en förutsättning för den tryck- och yttrandefrihet som vi idag åtnjuter. Tack.